vänner och god morgon på er. Det är lördag och det är vloggdag och jag ligger kvar i sängen. Klockan är 10:15. Jag har tagit en ordentlig sovmorgon idag och det har varit så skönt. Det var länge sedan jag kunde bara sova och bara njuta. Vad händer idag dag? Ingen aning vad jag säger. Jag ska träffa Jennifer lite senare. Och sen så har jag en liten tanke ifall jag ska åka till Blomsterlandet. Och fixa, alltså köpa lite uteblommor och ha på altanen. Jag har ju en vit låda som är jättefin. Och där har vi även så här ljuslykter, LED-lykter från Rösta. Så kostar typ 5 kronor eller någonting. Men de står liksom halvlutat, jättetråkigt. Samt att jag vill att det ska hända någonting. Alltså, för nu är det bara ett par lykter där. Jag tror att det hade sett så mycket finare och mysigare ut om jag fick dit lite blommor också. Det hade varit så mysigt att bara greja och plantera och greja idag. För som det ser ut nu så är det ju helt okej väder ute. Idag är det faktiskt första eller andra gången som jag kan äta frukost på balkongen. Och alltså, har ni sett det här vädret? Det är helt fantastiskt. Med en sån här god frukost, lite YouTube, detta vädret på balkongen. Känns som att jag har en helt okej lördag förmiddag alltså. Ombytt och klar. Jag har faktiskt bara gjort såna där roliga saker som man behöver göra när man bor hemma. Typ diskat och tvättat. Yay! Men det är så skönt när det är över och det är klart. Så här ser jag ut idag förresten. Jag har mina sommarballerinaskor. Mitt senaste väskfynd från Wish. 50 spänn, älskar den. Det är fortfarande helt fantastiskt väder ute. Så jag ska nu åka till Eurostop och möta upp Jennifer. Vi ska ta en god fika. Och sen ska jag även kolla efter blommor till min blomlåda. Det är så här som min blomlåda ser ut nu, idag. Och det ser inte så kul ut när de står så lutade. Det är jättefint på kvällen, men jag vill ha lite blomster här så att de kan liksom stå rakt. Jag tror att det händer lite mer då och det blev lite finare. Så jag ska till Blomsterlandet och kolla efter det. Men först fika och trevligheter helt enkelt. Mys-tjejen. Vi sitter på espresso här som myser. Vi är på Kapphåll, jag och min nya bästa vän. Säg inget igen ungefär. Och kolla här vilken sätt. Det är så söt i din bit. Ja. Oj. Ska jag ha den då? Har jag fin i den? Du bara skrattar åt mig, din lilla buse. Mm. Fast nu var det inte så kul längre. Det är en vagn på lager. Kan du fylla på det ena sista? Annars så blir det Jag har precis parkerat vår parkering efter en otroligt mysig dag med Jennifer nu när vi var på Eurostop. Jättemysigt var det verkligen, jag fick se lite därifrån i alla fall. Och jag blev supernöjd med blommorna som vi hittade på Blomsterlandet. Så det kommer nog bli superbra, så jag ska börja plantera det på direkten tänkte jag. Men nu när jag körde hit så fick jag en liten fundering. Och jag har fått så otroligt många frågor nu den senaste veckan om att göra shoutouts till olika kanaler. Jag tycker att ni alla är verkligen värda en shoutout. Jag tror det heter shoutout i alla fall. Jag kan ju inte så mycket om sånt där. Och sen så är det ju så här att min kanal är ju faktiskt ingenting utan mina fantastiska följare, alltså er. Så jag satt här nu i bilen och tänkte på vägen hit ifall jag skulle göra typ en shoutout, en tävling eller något åt det hållet. Vad skulle ni tycka om det? Jag hade ju en liten enkät i min förra video om det. Men nu känner jag att nu kan jag faktiskt prata om det och fråga er rakt ut. Vill ni ha en shoutout-tävling? Alltså shoutouten, för det finns så himla mycket fina kanaler där ute. Och alla borde verkligen få höra om dessa kanaler. För att det finns så många talanger där ute. The future here. Som ni ser i videon så kom tanken till mig redan i lördags. Angående att jag skulle ha den här tävlingen. Och nu har jag fått så sjukt många frågor bara de senaste dagarna. Och jag är en sån person att jag vill verkligen hjälpa allt och alla hela tiden. Och det är någonting jag måste verkligen jobba på för att jag kan inte göra allt. Men jag har bestämt mig nu att vi skiter i den här omröstningen. Vi kör på en tävling. Så kommentera här nere om ni vill vara med i den här tävlingen. Jag kommer dra mellan 10 till 15 stycken
som jag lottar ut, som kommer få vara med i det här collaget som jag kommer göra i samband med en Q&A. Så, för att vara med och tävla så skriver du ner om du vill vara med. Du gillar så självklart, du delar självklart och du prenumererar självklart. Samt att jag vill ha en fråga av er. Fråga mig vad som helst, jag kommer svara. Hoppas att ni gillar den här idén och den här videon kommer jag att släppa nästa vecka. Så inte denna veckan utan nästa vecka. Så, det var bara det jag ville säga. Back to you, Anna! Nu ska jag gå in och plantera mina blommor. Och gå ut med melon, för det behöver jag först. Och dricka kaffe, för nu är jag kaffesugen igen. Alltså det är någonting med att vara beroende av kaffe. Alltså man vill ha kaffe jämt. Jag tänkte att jag skulle ta och visa er vad det var jag köpte nu när vi var på Blomsterlandet. För jag är nöjd. Och vi ska faktiskt börja plantera på dräkten så att det blir lite snyggare här. Men det här köpte jag. En jättefin, jag vet inte vad de här heter. Vet någon vad de här heter så kommentera jättegärna det. Men jättefint när det skiftar från vitt till lila. Och sen vanliga vita. Och sen hittade jag även jordgubbsplantor. Och jordgubbar som är så gott. Så jag tänkte att det här skulle blandas. Jag har ingen aning om det fungerar. Men jag hoppas det. Och hur svårt kan det vara liksom? Ja, ja. Vi sätter igång planteringen. Remember asking both my mom and dad why we never travel to exotic lands. We only ever. Och jag tycker att det blev så fint, så mycket mysigare. Jag har en till låda liggandes där någonstans. Jag och Johan måste hyra släp och bara slänga det där så jag kan göra ordning det där stället. För jag har en till låda, det var det jag ville komma till. Så jag skulle vilja göra exakt en likadan sån här fast här. Och så hoppas jag verkligen inte att jag har att jag dödat jordgubbarna innan de ens är jordgubbar eftersom att jag blandat dem med blommor. Och jag tycker det är så mysigt att plantera. Jag tycker det är så mysigt. Nej, nu är jag vrålhungrig. Jag får ringa min man och kolla vad vi ska göra för mat. Alltså, detta går inte. Hej baby, jag är vrålhungrig. Egentligen så är det inte så bra att äta pizza, men jag känner att jag orkar inte göra så mycket mat heller. Vi fick varsitt mail igår från Online Pizza där det stod att vi hade vunnit 250 kronor att köpa pizza för. Och vi bara, men gud vad bra, då kan vi äta pizza imorgon. Gud vad gott. Det var bara det att idag så fick jag ett nytt mail från Online Pizza där det stod att ups, det här mejlet gick ut till alla våra användare så vi vet inte om du är en av vinnarna. Så vi tänkte att vi skulle kolla om vi är någon av vinnarna i alla fall. För i sådana fall så kan vi ju faktiskt beställa hem pizza. Och det är lördag, please don't judge me. Det fungerade, yay! Det betyder alltså att jag vann i alla fall, även om det blev fel. Gud vad gott. Nu blir det snart mat. 44 minuter så är det mat. Det ska bli så gott. Och det är så kul för jag är ju vegetarian. Jag har ju inte varit det så länge. Jag började ju i februari blev jag det. Jag är lite kräsen av mig. Okej, på lite kräsen av mig. Vilket gör att när jag beställer pizza till exempel så vill inte jag beställa en vegetarian. Vad heter de? Ja, den vegetariska pizzan. Jag vill inte beställa den för att jag tycker inte om det som är på. Det är oliver och kronärtskocka och nej, det är inte min, not my kind of potato. Skitsamma. Jag tycker inte om det som är på. Så om jag skulle beställa en vegetarisk pizza så skulle jag plocka bort allting som ligger på och sen skulle det varit en Hawaii typ kvar, fast utan skinka för jag hade lagt till ananas. Och det tycker jag är lite tråkigt. Därför väljer jag alltid deras kebabpizza som de har på det här stället. Så det enda jag gör det är att jag liksom beställer den här men jag tar väck köttet. Och sen så måste jag alltid skriva ett meddelande. Jag är vegetarian där av inget kött. De har ringt mig flera gånger och bara, hej har du tryckt fel? Nej, det har jag inte, jag är vegetarian. Men nu har de väl lärt sig det. 42 minuter kvar! Yay! 40 minuter senare så har äntligen min pizza kommit. Eller våran pizza. Kolla här. Alltså så jävulst. Förlåt språket, gott. Och även den här lördagen går mot sitt slut. Klockan är inte så mycket. Den är 20:18 bara. Men jag tänkte att jag skulle börja avrunda den här vloggen. För det kommer inte hända så mycket mer idag faktiskt. Och hur skönt är det inte att kunna säga att klockan är 20:08 och det är så här
fantastiskt väder ute. Det är helt amazing om ni frågar mig. Tusen, tusen tack för att ni kollade idag. Glöm inte att gilla, dela, kommentera och självklart prenumerera. Så ses vi igen på fredag. För den här vloggen kommer ju faktiskt ut på onsdag. Vad tyckte ni om the collab förresten? Eller hur var det bra? Jag tycker det i alla fall. Jättekul i alla fall. Men ha det bäst nu, så ses vi igen på fredag som sagt. Puss puss på er. Och hej hej. Varje gång jag ser dig namn, hjärtat blir så.